Men nu är det dags för 1989 års första seglats på Storsjön. Det spänner nog för du ser vagnen står jävligt snett. Här då. Ös på. Båten blev ju ganska nedgången och 1965 gjorde sig järnverk av med den. Man skänkte den helt enkelt till Sandvikens segelsällskap. 68 då fick vi ingen passagerarcertifikat på den. Så att sen blev hon liggandes på land och var faktiskt på väg till skrot. Vi hade tagit beslutet i segelsällskapets styrelse att skrota henne. Det blev aldrig verkställt det beslutet att skicka henne till skrot. Det var närmast jag som var ansvarig för att det skulle ha blivit gjort, men jag kunde bara inte det. Jag lät henne ligga där, låg upp på land här i gamla båthamnen och så småningom så kom det då några entusiaster som... Det var ju lite nostalgi med det.